Varmt välkomna tillbaka till Fråga Vint. Hej allihopa! Programmet där vi svarar på internets mest ställda frågor gällande att driva aktiebolag. Då var det dags för avsnitt 4 som idag handlar om det här gäller vid uthyrning av lokal till ditt eget AB. Och det är spännande. Spännande avsnitt. Och vi river väl av fråga 1 med detsamma. Får jag hyra ut ett kontorsrum hemma till mitt eget AB? Dennis, vad säger du om det? Men det får du. Sen finns det vissa regler och saker man bör tänka på. Mm. Eller som man måste tänka på när man har sin egen lokal till sitt eget AB. Ja, men så är det ju. Och där behöver man ju för det första då, första grejen, tänka på att ha en skälig hyra. Inga överhyror här, hörni. Det är viktigt. Sen är en annan viktig grej att man upprättar ett avtal mellan dig som privatperson och ditt aktiebolag. Ja, men precis. Och sen sista punkten är ju lite så här, har du behov av utrymmet? Så det är några grejer att tänka på. Då var vi framme vid fråga 2. Ja, men det var vi. Och vi har redan varit inne och pratat kring ämnet. Ja, men man kan ju inte få nog av det här ämnet, så kör på. Hur hög hyra får du ta ut när du hyr ut en lokal till ditt eget AB? Ja, men precis. Och då måste hyran vara skälig och den måste vara marknadsmässig. Vilket innebär, vad då Dennis? Ja, men det innebär att man ligger i paritet med vad de andra hyresvärdarna tar ut just i hyra för lokaler. Man får kolla på marknaden, vad är marknadsmässigt, vad ligger hyrorna på? Mm. Ja, precis. Och detta är ju, skulle Skatteverket anse att du inte har en marknadsmässig hyra? Då? Vad händer då? Det är inte så farligt som du visar. Men då skulle du faktiskt beskattas på detta, precis som om det vore en lön, om du ligger och tar ut en överhyra. Så rekommendationen är ju att alltid ligga på en marknadsmässig hyra. Exakt. Sådär, då var vi framme vid fråga 3. Det var vi. Nyfiken? Ja. Ja. Då ska jag berätta för dig att frågan lyder: måste jag betala skatt om jag hyr ut en lokal till mitt eget AB? Och den kan jag svara på. Att det behöver du som privatperson. Du anses som hyresvärd till ditt eget AB. Och detta innebär ju då att du behöver beskattas med 30%. Just det. Så detta tar du upp i din privata deklaration. Ja. Sen om man kollar från aktiebolagets sida så kan ju de dra av kostnaderna på sitt AB. Precis. Men som privatperson beskattas. Så är det med det. Och där säger vi väl tack för idag. Det gör vi. Slut för idag. Och kul att ni har kollat. Nästa vecka kommer vi riva av ett så sexigt ämne som förbrukat aktiekapital. Syns då. Det gör vi. Ha det gott!